Hallå, hallå kompisar! Välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen. Idag spelar vi Big Belly, spelet där man är en björn och ska försöka äta så mycket man bara kan och bonka bort saker med sin stora mage. Det är första gången jag spelar det. Vi ska se... Åh nej, vad ska jag göra nu? Jag ska bonka bort de här rackarna. Och ska man se hur långt man kan få upp. Så vi fick 30 coins. Måste kolla på nästa här nu. Okej, så vi kan få multiple rewards gånger 4. Power level 2 om vi kollar på videoklipp. Ja, vi ska börja med att spela en bana till ska vi se. Ja, vad som kan hända. Bonk! Ska vi spräcka det här också? Alltså tänk om man kunde bonka så här med sin mage. Det hade varit lite konstigt men också lite roligt. Så ska vi se. Ska vi försöka buffla bort den där? Då röjer vi vägen. Plask! Okej, nu ska vi bonka på de här. Bonk! Vi når upp till... Gånger 8. Har ni spelat det här spelet? Skriv då en kommentar i kommentarsfältet. Och vad är den bästa bonkningstips här? Är det att äta så mycket pommes frites som möjligt? Och sen bonka iväg mannen i... Jag vet inte vad han har på sig. Han går in i väggen också. Eller är det bara att köra stenhårt på att bonka väggarna? Men skriv en kommentar nu. Okej. Plavsk. Vänta. Det här verkar som någon boss. Okej, vi måste peppra på den här nu. Så han hade ännu större magen än vad vi hade. Yes. Men vi vann. Perfektomento. Men då ska vi se. Vi skulle ju kunna kolla. Man behöver 1000 coins för en ny gubbe. Och vi har 191. Oh my god. Men vänta, vi gör så här. Vi kollar på de här två videorna. Eller jag gör det, så kommer jag tillbaka till er om bara några sekunder. Men ska vi se vad vi kan få upp. Eller vad det kommer ge med power level 2. Nej, jag kan inte. Jag kan inte ha annonser. Nej. Ja. Vi gör som så hörni. Vi tar och blåser igång. Okej. Plask! Yes. Kolla vad magen, vad stor den är nu. Alltså vi har ätit upp oss något kopiöst. Det här är ju dock bra. För björnar gör ju så att de äter ju upp sig. Wow, vad fick jag nu för något? De äter ju upp sig. Jag dog. Okej, de äter upp sig för att kunna gå i ID på vintern. Och det är därför alltså man blir så himla stor om magen. För att man ska kunna gå i ID och kunna sova hela vintern. Om man är en björn i alla fall. Okej, vi får köra om den här mappen. Så hoppas jag verkligen att det här, vi får bättre styrsel på det här nu. Okej, upp där. Lite milkshake, ännu mer hamburgare. Plaska bort de här. Nu ska vi se om vi kommer upp i den här. Plask. Så, nu gick det bättre nu. Och vi får upp honom i gånger 7. Vi måste försöka kunna nå gånger 9 eller till och med gånger 10. Det är målet med dagens video. Okej, vi fortsätter direkt. Så, här var det många nu. Ur vägen är det uslingar. Där får du en, där får du en. Nej, vi måste gå på sidan. Jag tror att det här är milkshake, eller jag vet inte. Jag bara har antagit det, men det är någonting vitt i dem. Men jag tycker mig se att det är vaniljmilkshake. Vänta nu, har vi dundersnurran. Plaska bort den här. Okej, vi har en boss till. Vi måste peppra nu, hörni. Peppra på. Han har ju ruggigt stor mage, men... Björnen vinner alltid, vet ni. Det är så bara. Okej. Vi fortsätter på nästa bana. Nu plockar vi lite grönsaker här istället. Det är inte bara såna onyttiga saker som hamburgare och milkshake. Utan vi ska också ha lite goda, fina tomater. Lite meloner. Nej, nu står det massor med såna här i vägen. Vi fick den till bossen. Nej, jag trodde vi skulle få kvar den för bossen. Okej, peppra på. Yes. Vinst återigen. Vi ska kolla här nu. Vad är vi på för level? Vi är redan på level 7. Vi har 400 coins. Jag vet inte. Vi har ju som sagt lite kvar. Ganska mycket kvar. Vi har inte ens kommit halvvägs till första skinnet. Men. Det får bli en annan gång kanske. Vi får se hur långt vi hinner. Så vi fortsätter gasa på. Vi ska inte gå på löpbandet. Vi ska ta björnen här och buffla dig. Men ni som tittar, vad har ni för rekord i det här spelet? Har ni nått till level 10? Skriv då en kommentar i kommentarsfältet. Eller har ni kanske till och med nått till level 11? Vi har gång i 9! Yes!
Och då måste vi ju bara försöka, hörni, ta oss upp till gången 10. Tror du att jag kommer klara det? Tryck en tumme upp på videon. Och har du inte redan gjort det, du som tittar, ja precis du, tryck på prenumerera-knappen om du vill se mer av de här typerna av videos. Och hörni, kommentera nere också om ni vill se mer mobilspel. Eller om det är någonting annat ni vill att jag ska spela på kanalen. Kanske mer Roblox, kanske mer... något annat spel. Det kanske har något helt nytt som ni vill att jag ska spela. Så skriv gärna en kommentar här i kommentarsfältet, hörni. Så blåser vi på med level 8 här nu. Oh, nu är vi tillbaks på milkshakesen. Och hamburgarna. Så vi var nyttiga en stund, men nu är vi tillbaks på vår onyttiga bana. Så vi fortsätter äta upp oss. Oh, vi börjar närma oss. Vi ser mätaren här på vänster är ju då den här dunderklumpsmätaren som vi får upp så vi får våran boost. Okej, okay, nu då? Snälla säg att vi kan få upp till dig! Jag tror du skulle kunna gå nåd gånger 10, men vi nådde till gånger 9. Det är bra, 2 stycken nu på gånger 9. Det är inte fy skam faktiskt. Okej, okay, level 9. Vi går in. Ah, vi går in i våran nyttighetsbana igen. Och här framme har vi massor med meloner. Så det gäller verkligen att hålla tungan rätt i mun. Och äta upp alltihopa. Och buffla bort dig. Alltså det roligaste är ju att buffla de här ondingarna. Blask, blask, blablablask. Okej, okay, vi har boss igen. Vi måste peppra. Alltid lika kul att peppra på en boss. Alltså bossen har inte en chans mot oss faktiskt. Det känns ganska bra än så länge. Vi har bara dött en enda gång. Och det måste ju vara någon slags rekord för mig känns det som. Okej, okay, vi blåser igång level 10 hörni. Ska se här. Kan vi bunka bort dem där? Ja, det kan vi. Och vi bunkar bort dem där. Oh, alla de här stenarna vet jag inte vad jag riktigt om. Vi plaskar bort dig. Och milkshakes. Oh, vänta här nu. Vi måste ta snabbt över där. Och så snabbt tillbaks. Plask! Bort med dig! Oh, alltså vi äter upp oss något enormt här nu. Och nej, kolla här nu. Åh, oh, det var tur att vi fick ulten, eller vad det nu heter. Okej, okay, slå bort dig. Och vi får dig upp till... Åh, oh, gången igen. Det är väl tredje gången vi är på gången 9 nu. Vi måste ju nå hela vägen upp. Oh, kolla här nu. Och chokladkakor. Mm, blandat med melon. Ja, det kanske är någonting. Om ni tycker chokladkakor med melon är gott så skriv en emoji nere i kommentarsfältet. Va? Vad kort den här banan var. Det är ju omöjligt för oss att nå till gånger 10 då ju. Mm. Okej. Okay. Oh, men titta här nu. Vi har 919 coins. Så om vi nöter på lite till kanske det är så att vi kan nå upp till att köpa första skinnet. Oh, jag är så spänd. Det vore så himla nice om vi kunde göra det. Okej, okay, vi ska ta dig där och här. Och så ska vi ta bort alla er här. Och nej, nu är vi bara uppe på gånger 6, gånger 5 till och med. Åh, oh, vi har tappat stinget. Men vi ska inte ge oss. Oh, 994 hörni. Vi kommer nästa bana, inför nästa bana, kunna köpa det nya skinnet. Så vi måste snabbt springa igenom den här. Buffla bort alla ondingarna. Spränga de här staketen, eller vad det heter, inte alls väggarna. Och äta upp oss ännu mer för att få massa nya coins. Okej, okay, kan vi ta båda de här? Ja, det kan vi, för vi har ulten. Och vi har boss. Ja, den här bossen. Ja, jag har inte ens tänkt på att han har solbriller på oss. Yes, vi fick 61 coins. Vilket innebär en trip till storen. Nu ska vi se. Och där, vi låser upp. Oh, vänta här nu. Kolla på den här killen. Vi måste testspela en gång också. Yes! Alltså, vi har någon form av hjälm på oss nu. Dock lite konstigt att vi var en björn och nu är vi en människa. Det är snabba ryck i det här spelet. Okej, okay, vi har tomater blandat med pommes frites. Jag vet inte hur gott det är egentligen, men tydligen så funkar det. Okej, okay, vi bunkar upp dig på gånger. Sju. Ja, det är helt okej. Den nya gubben är helt okej, hörni. Men jag kommer göra som så. Jag avrundar där. Vill du se mig fortsätta spela det här spelet? Eller någonting annat? Glöm inte bort dem. Och kommentera på videon här under. Och hörni, glöm inte bort att ni är bäst. Så ses vi i nästa video.